Hej Ingmar! Nu gör vi en sån här akut sändning här för att allting håller på och bli helt totalt galet. Och vi ska lyssna nu på Lena Hitler Hallengren. Vad hon har att säga om oss ovaccinerade här. Så jag spelar upp det här nu. Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Vart befinner vi oss? Ja, men det var bara hälsa. Lena Hallengren, här sitter vi. Mm. Och du behöver inte ha några problem, utan vi kommer till dig och så gör vi ett gemensamt möte under veckan. För jag har faktiskt försökt nå dig ett antal gånger. Mm. Och ska jag dra det lite grann i ordning så var det så. Ja, jag tycker jag gör det faktiskt. Mm. I november 2019 var det MR-dagar i Linköping. Och du var där som talade. Tåget var något försenat. Jag fick ingen intervju med dig före. Men under föreläsningen där så ställde jag via den mentorn en jätteviktig fråga till dig. Och det var det om du visste, och det gällde, de var 3-4 i panelen. Om du hade en aning om hur många dör av iatrogen död per år i Sverige. Och då hade jag också med de fakta från USA där jag tror Bruce Lipton och Mattias Rath påstår att det är iatrogen död, det vill säga av läkarna själva, förkortande av livslängden hos sina patienter, är den ledande dödsorsaken i USA. Den ligger... Men förklara bara vad, för de som aldrig har tittat på kanalen förut, förklara vad iatrogen död är. Ja, iatrogen av läkare framkallad död. Det vill säga där sjukvården eller vetenskapen själv ser till att människans livslängd förkortas istället för att förlänga densamma. Hur många iatrogena dödsfall har vi? Chansartade operationer kanske räddar en på tre, men två av tre dör tidigare. De förser åldringarna i vårt land och den stora biten med mängder med medikamenter för att de ska sova lugnt och snällt redan klockan 6 på kvällen, så får de sömnpiller och då förkortas deras liv under ålderdomen med 3, 4, 5 år. Men hur många iatrogena dödsfall har vi per år om vi frågar dig då som expert på det här? Ja, mellan 5 till 12 000. Jag frågade alltså den frågan. 5-12 000 som dör på grund av att vi felbehandlar människor. Ja. För tidigare än vad de skulle gjort annars. Utan någon insats. Och det har vi faktiskt kunnat skönja lite innevarande år och också förra året. Mm. För att det minskade nästan motsvarande mängd som fick den här coronan på toppen av andra sjukdomar. Därför. Men vad sa Lena Hallengren till dig? Lena Hallengren svarade. Hon vet inte. Men hennes kroppsspråk sa ju också då att jag vill inte veta heller. Jag tycker det är så fruktansvärt. Vart tycker du? Vi kollar på den en gång till. Om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade. Var bor de? Vad gör de? Hur gamla är de? Mm. För omsätter vi, det är hon som ska göra hemläxan, jag gav den till henne, hon har inte brytt sig med ett ord att komma upp med ett svar där. För detta betyder, de här talen som jag kommer fram till då, mellan 5 och 12 000, det betyder att det har dött 20-30 personer i onödan per dag i 20 års tid. Det är ungefär vad som har hänt under coronaperioden nu i 2 års tid. Man har inte haft en presskonferens om detta. Och det vore enkelt att reducera de dödstalen kraftfullt om man bara satte sig ner och tittade på det hela. Men nu är det så att Lena Hallengren är ju anställd på Socialdepartementet. Jag misstänker mycket skarpt att den som har utsett henne, som har kontrollerat
meriterna för att få den posten. Det är läkemedelsindustrins bulvaner som sitter långt inne på socialdepartementet. Det är nedlusat med de personerna. Och jag ska hälsa mer ifrån Lena Hallengren. Och det var förra året lite tidigt i februari. Då var jag inbjuden och bjudit in mig själv och anmält mig själv som press till en världscancerdagen på Sheraton Hotel i Stockholm. Och jag ringde upp och snackade med hennes presssekreterare Lena Hallengrens kvällen innan och hörde då om vi kunde få en intervju där. Och då frågade jag också hur många journalister han anmält sig innan. Inte en enda. Om man var bra, sa jag, då kan vi ordna. Då har vi ju gått om tid och fixa en tid där på eftermiddagen när hon har pratat färdigt. Och akkrediteringskorten låg på, det var på andra våning, Sheraton Hotel. De låg färdiga på bordet, både för mig och för Torbjörn Sassason som följde med. Och vi väntade utanför där ett tag. Men då kom det fram vakterna som körde bort oss. Och vi fick inte komma in. Trots våra protester, trots att vi visade upp akkrediteringsbrev. Men vi gjorde ändå en, utanför och i omgivningen gjorde vi en bra programserie om det hela. Och i den, vad jag skulle säga till henne i intervjun där uppe, eller föra fram som en allmän fråga. Den konferensen var ju sponsrad av de här läkemedelsfirmorna som idag gör miljardvinster på sina injektioner. Men det var också då den ledande föreningen för det hela. Jag tror det var Svenska bröstcancerföreningen. Relativt bra folk i den. Men den som sitter med pengarna, de styr. Så jag kände ju ordförande där i föreningen. Och hon har sagt att det är väl okej. Men hon hade inte makt över dem. Och i det föredraget, då ville jag bland annat lyfta fram. Varför har man under Lena Hallengrens tid en av de absolut främsta cancerterapeuterna i vårt land? Och framförallt terapeuter överhuvudtaget, alla sjukdomar. Som heter Susanne Johansson. Varför dömde man henne till 2,5 års fängelse? Och sket i vad högsta domstolens före detta chef sa. Han sa att det här, den rättegången hon dömdes i, den var juridiskt vidrig. Den skulle göras om. Och han hjälpte henne att försöka få ett överklagande upp till högsta domstolen. Men det hjälpte inte. Utan hon har suttit av nere i Ringsjöns kvinnofängelse. Fick hon sitta av 1,5 år. Men sen började hon mobilisera fångarna och vissa av de lägre ställda fångvaktarna. Så de var tvungna att köra hem henne och frisläppa henne. Annars har det blivit tumult där nere. Men Susanne Johansson, den fäster du upp den artikeln där nere. För sen den, nu har hon kommit hem. Och nu botar hon återigen folk på löpande band. Det kanske man inte ens får säga högt. Men i den artikeln ska man läsa kommentarerna. Sen hon kom hem då någon gång i... Ja, hon kom hem, tror jag. Ja, skitsamma. I början på detta året kom hon tillbaka hem. Ja, till och med i september 2020. Sen dess har i alla fall 20-30 av hennes patienter gått in i kommentarsfältet och beskrivit henne som person. Och det är helt andra beskrivningar än vad man kan läsa i de organ som heter Expressen, Aftonbladet, DN och så vidare. Som en kort notis ytterligare sågade Susanne Johansson. Men också skrämmande är faktiskt att även våra egna alternativjournalister har inte tordats ta i henne på det sätt som krävs. Nej. Jag och Anna Böhlmark är i stort sett ensamma att lyfta fram henne. Hon har haft kamrater som har fått in en debattartikel i mainstream media. Det ska vi vara mycket tacksamma för. Men i övrigt är det ytterst få som hakat på. Lars Bern har gjort det faktiskt.
i vissa publikationer. Lars Berning, grym. På rätt sätt, ja. Vi skulle behöva han med här för att få ett skarpare uttalande mot Lena Hallengren. Vi kolliderar med JVM nu, säger Håkan Bergmark här. Ja. Men jag tyckte att det var så viktigt. Men det, så nu att, tycker jag vi så. Det kommer Johanna sjuk. Ja, de är ju pucko. De som spelar JVM i hockey, va? Alltså jag tröttnade på sport efter de började med de här PCR-testen. De petade vissa som inte hade några symptom som fick stå över. Och jag kände bara, och så springer de runt med masker och grejer. Jag orkar inte titta på sport mer liksom. Det är bara obehagligt. Lena Hallengren är en livsfarlig kommunist utan hjärna. Ja, det vill jag inte. Skriver vi under på. Ja, där har Håkan Bergmark varit på lite för djupa vatten där och fått där. Men det är hon ju. Men jag anser man ska inte faktiskt klistra etiketter på folk väldigt mycket där utan att definiera vad det rör sig om. Vi har för mycket vänster, höger fortfarande. Men om vi kör den en gång till... Ingmar. Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Mm. Alltså jag tycker det är så nazi-Tyskland som det kan bli. Det kan inte bli mer nazi-Tyskland liksom. Alltså, det är en mycket bättre jämförelse. För jag tänker på det här med hemläxan. Jag har ju faktiskt suttit tillsammans med bott hemma hos de som lyckades ta sig ifrån Auschwitz med livet i behåll. Som till och med flydde därifrån. Men också de som räddades utav. Får jag ge lite en klick tillbaka utav Bergmark. Det var faktiskt kommunistiska Röda arméns trupper som kom in och klippte upp staketet på Auschwitz. Och befriade de få som var kvar där då. Så... Men när man ser detta så är att, och det har jag lärt mig lite ifrån historien, och varje samhälle som riskerar att förlora sitt fotfäste eller förlora sin makt och sin struktur, när det hotas till sin existens, tar de till fascistiska metoder. Det är ju precis det som Lena Hallengren bjuder på med de här orden hon förut nu. Så jag tycker det är faktiskt riktigt bra. Jag har förstått detta sen covid började, eller coronan började i vårt land. Vilka strukturer som ligger bakom. Men det är inte så många som har förstått det. Men nu när Lena Hallengren går ut på ett så här dumt sätt så börjar man förstå det mer och mer. Och du, jag ska dra en sak till som jag vill att du ska fästa där. Och det är de senaste nyheterna jag har lagt upp på Frihet Sverige. Och det är ju det att nu är det, jag har pratat om det mycket i den här kanalen. Men det är faktiskt två vaxade, som hon har letat upp eller som frivilligt vaxade, som har kommit ner med Creutzfeldt-Jakobs sjuka. Det vill säga lite populärt sagt. Det är galna kosjukan hos människor. En kontaktade mig och sen kontaktade jag omedelbart Läkemedelsverket. Och de var snälla och gick igenom sitt register. Och då hittade de utav de här 350 som rapporterade avlidna. En utav dem hade då Creutzfeldt-Jakobs sjuka som en biverkan. Och det är ju precis detta som våra forskare... Luc Montagnier med många fler. Med vår kompis här, Mikael Nordfors, har ju lagt upp det på sin medicdebate.org. En helt gäng med vetenskapliga artiklar som visar på att i spikproteinet och i mRNA-injektionen så finns det komponenter som gör det mycket troligt att de som har fått det i sig via vaccinerna kan utveckla galna kosjuka. Och då ska man, och det är det som gör mig då lite, jag har svårt att bli upprörd kan jag säga.
Men nu blir jag upprörd. Dessa vacciner ska man nu ge de som är 12 till 15 år och sen ska man krypa ännu längre ner i åldrarna. Man ska ge våra ungdomar en jättestor risk att efter en 3-4 år få Jakob Creutzfeldts sjuka. Mm. Det vill jag absolut inte se. Så jag tycker Lena Hallengren, ska jag säga också några ord till henne, att har nu ett, ja. Nu ska du göra ett tal till Lena Hallengren och så ska du berätta för henne, ja, jag har redan gjort. Vad som gäller. Nej, men nu ska du ge ett ja, Lena Hallengren, nu går du ner i din posthög hemma på Socialdepartementet. Jag har varit och rotat i mejlväxlingar och annat också på ditt departement där. Och vet du vad jag fann? För jag sökte efter det här godkännandet av med etisk prövning i botten för det experiment som pågår. Och det var en mycket snäll och duktig registrator där nere som letade och hörde med sina kollegor. Och de hittade inte det dokumentet. Men hon meddelade det till mig. Alltså, och hon var skicklig för hon har hållit på och letat länge. Det finns ingen etisk prövning i botten, Lena. Den tycker jag du ska se till och leta fram. Annars riskerar du, och det har du fått ett brev om. Det är det jag tänkte säga. På Valborgsmässoafton i år så fick du ett letter of notification. Det vill säga en delgivning om brott mot mänskligheten. Men du hade några dagar på dig, ett par veckor eller så, att svara på det här brevet och så ta fram de åtgärder som gör att du kan slippa att hamna i en domstol för brott mot mänskliga rättigheter. Det brevet gick samma dag också till Folkhälsomyndigheten, jag tror då Johan Carlsson, och det gick också till statsministern som då var Stefan Löfven. Båda de har två fattar ju att det där vill inte de hålla på med. Så de har ju avgått båda två. Ja. Och skickat in kvinnor på sina positioner. Men det verkar som du inte kan läsa innantill. Och titta på det där ordentligt. Och lyssna på våra röster. Vi är inte direkt ute. Vi ger dig en förlängd chans att rädda våra svenska barn. Genom att ta itu med det här brevet och lyssna på andra röster än de som hela tiden talar i båda dina öron och utsätter dig kanske till och med för mind control i det yrket du har. Det vill säga utsätter dig för en sån kraftfull påverkan att du vågar inte säga något annat än sådana dumheter som slank ur dig nu i vad det går här. Ja, rapport föregår eller igår. I föregår. Ja. Mm. Att komma med ett sånt uttalande nu runt jul. Och jag kan väl hälsa dig också för egen del. Så du vill ju leta upp oss. Här är vi. Mm. Vi träder gärna fram. Och vi träder gärna fram i en debatt som vi har förvägrat också. Av det organ främst då som är Sveriges Radio och Television. Att Bonniers med Expressen och DN, de är ju ett med läkemedelsindustrin, stoppar oss och ljuger. Och lurar allmänheten in i detta som, det har ju till och med Magdalena Andersson sagt nu, den stora återställaren, The Great Reset. Yeah. Klaus Schwabs namn på det som vi... som vi fick läsa i skolan. Vi fick läsa de här böckerna. 1984 av George Orwell och en del andra böcker. Det är bara en ny benämning på samma sak. Men kanske lite värre. Vad hette den andra då? The Great... Du sköna nya värld. Du sköna nya värld, ja. Ah, och det finns exakt. Djurfarmen är väl George Orwell också. Ja. Ja. Men det var skönt ändå, Lena Hallengren. Du pratade klartext här. Vi ska leta upp er. Ja. Och jag tänkte jag visar den en sista gång och så... Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de. Alltså det är så jag kan svara på det sista. Alltså det här är alltså
ändpunkten på ett demokratiskt samhälle. När man ska leta upp oliktänkarna och bestraffa dem på olika sätt. Det är så sjukt, Ingmar, alltså, så att jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Pratar du? Ja, sista biten, hur gamla är vi? Vi är tillräckligt gamla för att ha fått lyssna på dem som fick uppleva Auschwitz, som fick uppleva det som skedde innan de hamnade där. Min bästa kompis här i Uppsala, jag tror jag får säga så här, hans farsa, de var, och hans far och hans mor, de var judar, bodde i Ungern, i Budapest. De flydde, de fattade ju vad det rörde sig om. Så de flydde till Slovakien. Men där blev de tillfångatagna därför att grannarna som bodde där angav dem. Ja. Det är ju precis samma som Lena Hallengren vill nu. Att andra svenskar ska namnge oss och ange oss. Och då har det gått för långt. Då har det gått riktigt långt. Då har det gått för långt. Men jag tänker Kjell Ingmar. Och ja, jag kan väl jag kan till och med tillägga då att den här mannen då kanske lyssnar på mig nu, som jag är kompis med, vi är jämnåriga. Han räddade sig från Auschwitz. Han fick lite bättre brödfördelning då genom han tog ett av de mest avskyvärda arbetet där nere i fånglägret. Han ställde sig och skötte ugnen och forslade in bränslet och drog ut askan. Det var ingen till många som ville göra den uppgiften. Men det räddade hans liv. Vad tycker du är skillnaden då? Om vi jämför det med Nazi-Tyskland, vad är skillnaden med dagens... Nu ringer det här, va? Jag ska stänga av. Va? Ja, stäng av det. Det är Lennart Frödeberg. Jag får ringa han sen. Men vad tänker du? Hur stor är skillnaden mellan dagens politik och Nazi-Tysklands? För jag ser ingen skillnad längre. Alltså, vi är där nu. Mm. Ja, och det finns. Det är ju bättre att titta på likheterna istället då. Mm. Och likheterna är ju samma bankirer som ligger bakom både andra världskriget, som ligger bakom och stöttar det som sker nu. Mm. Sen skickar de fram vissa personer som är med namn då. Andra världskriget, det var ju de som du körde med, Hitler och Göring och Goebbels och allt vad de hette, va? De prominenta personerna. Ja. Men de hade krafter bakom sig som möjliggjorde detta. Så hela Auschwitz var ju inte i första hand ett förintelseläger. Utan det var en enorm slavarbetsplats där man skulle rusta den tyska krigsmakten och leverera då innehållet i torpeder och vanliga kulor och andra pjäser. Och också kemikalier som man skulle använda för att få bara arier och befolka jorden. Mm. Nu har vi den andra målet och den här målsättningen, nu kan jag väl ta det. Men jag tycker folk ska göra så här. Det är mycket bättre. Jag ska vara lite pedagogisk. Det finns ett mål med vad de här globalisterna, jag nöjer mig med vad de kallar dem så, har. Det målet finns ristat i sten i Georgia i USA, den delstaten. Man går in och tittar på Georgia Guidestone, tittar på första budet där. Och sen gör man en liten uppskattning också. Vad kostar det att resa ett sånt monument? Det gör inte vem som helst. Det gör inte en organisation, en liten plutteorganisation. Den där behövs pengar till detta. Mm. Och då har vi precis samma. För jag har faktiskt gjort så en recension av den här The Great Reset, covid-19 av Klaus Schwab. Och det slog mig lite grann då innan också, för jag läste faktiskt Hitlers Mein Kampf under min studietid. Var det en som hade den i sin bokhylla, så jag skumläste den eller snabbläste den.
Och har man läst den så kan man inte komma och säga sen att vi visste inte vad de skulle göra. Det fanns planerna med där. Och, de, ja. Och det var detta att enbart arier skulle befolka jorden, vår planet. Mm. Och The Great Reset är inte lika öppen och tydlig, men det finns oerhört mörka drag i den. Så läs den och kika på den. Och det är det som är lite skrämmande, och det är väl också naivt när Magdalena Andersson kommer hem från mötena med Klaus Schwab och World Economic Forum i Davos, så säger hon ju på svenska då, nu ska vi införa den nya återställaren. Mm. Mm. Det har kommit in 100 personer här på ja. Typ en kvart, så jag tänker att vi fortsätter på det. Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Mm. Jag bara visar det för att de som kommer in sent nu ska förstå vad vi pratar om. Mm. Mm. För att det här är så sinnessjukt att de ska leta upp de ovaccinerade. De ska föra ett register på vilka har inte tagit sprutan. När 82% av befolkningen har tagit sprutan, så är det så fruktansvärt väsentligt att vi ska leta upp alla som är ovaccinerade. De här 18% som är kvar nu. Mm. Då borde ju folk fatta att det är något skevt med vårat land. Vad tänker du? Jo, jag ser framför mig nu en bild som jag ska förse om man kan lägga in det på private chat här. Men den, för vem som helst så kan man se det här fotot på frihetssverige.se. Jag kunde inte lägga ner den här och kopiera in. Och det, den foto tog jag när jag var och på en manifestation i Stockholm. Då hade vi lite tid över, och då förresten, jag tror Susanne Johansson var med oss också. Och vi var uppe på 5:e våning i Kulturhuset vid Sergels torg. Och där var det en utställning om och av Roy Anderssons livsverk. Och han var liksom jag redan beredd kanske på detta. För han såg fascismen i vårt egna samhälle. Hur det alltid finns hos var och en. Och drog fram detta ljuset. Men så har han också gjort en staty där. Jag får beskriva den. Då är det en kvinna med naken överkropp som hålls och utmärglad, som var en lägerfång i Auschwitz eller något annat koncentrationsläger i Tyskland. Hon hålls i armarna av två medfångar. Och en fjärde medfånge är iklädd en läkarrock och ger henne en injektion rakt i bröstbenet. På 5 meters avstånd så sitter där. Fantastiskt, där har vi den. Och på 5 meters avstånd framför henne sitter då den som inte behöver göra så mycket. Utför inte jobbet, men kontrollerar att det blir gjort. Där sitter soldaten. Och i vårt fall kan ju det vara Klaus Schwab där. Den är riktigt läskig den här bilden, men jag fattar vilken du menar, så jag la upp den. Ja, jag har tagit den från 2 håll där. Och det här är väl inte så långt ifrån verkligheten som... Nej, så att några har ju gjort om den, och den finns som affisch då. Tvångsinjicering då som nu. Mm. Och när folk ser den så kan även de som är, vi har ju pratat om det innan, många är hypnotiserade. De är så nedsmättade med rädsla i 1,5 års tid här i Sverige, va? Så de lever fast i detta, kan inte, fakta biter inte på dem. Men ser de denna bilden kan det klicka till lite, de kan vakna upp ur hypnosen. Mm. Och jag tyckte det var fantastiskt, du vet, Jocke, han var ju och nere i Malmö. Och han hittade de här vaccinerade som hade ställt sig i linjen med frihetsrörelsen. Och den blev nedtagen med en gång, den jävla videon.
bara för att han letade ju upp dem som var vaccinerade sig och ändå gav sig in i frihetsrörelsen. Mm. Det är inte tillåtet, det får vi inte visa upp, att det finns människor som har tröttnat på den här diktaturen som ändå är vaxare och som ger sig in i frihetsrörelsen nu. Det är väl, jag tycker det är så talande. Det är så talande var vi är på väg nu, Ingmar. Ja, men vi är ju att vi går på lite hårt här nu är ju också att parallellt med att motståndaren då, globalisterna med deras talespersoner som Lena Hallengren och Magdalena Andersson och ja, hela gänget som dyker upp där på tv. Och sen är det de också som försöker göra kulor på det, va? Matt Sellberg och company. De är ju mycket mer desperata än vi är. Ja. Det är därför de kommer ut med såna här grejer. Absolut. Och vi har ju, vi är ju, står ju för de 98-99%. Men folk är ju lite annorlunda här uppe. Så vi har ju inte så, vi kanske är en 20-30% nu procent som har förstått. Men uppvaknandet är enormt i dessa dagar. Och jag hade ju med mig Swexit TV, Lennart Fröderberg, Fritjof Persson, Håkan Bergmark, och min kanal bara exploderar. Så nu är vi över 3000. Och jag undrar hur länge kommer vi få sitta här och prata i goda ro om allt som händer innan de stänger ner mig. Jag vet ja, inte. Men du, men nu jag gör vi så här. Den här videon vi har gjort nu, den skickar vi direkt till Lena Hallengren. Så begär vi en kommentar. Den kan hon köra mejlvägen, så kör vi en ny i övermorgon. Och ja, men det tycker jag med. Ja. Och den ska också, jag har ju faktiskt så. Jag är ju ändå en sån gammal gubbe. Jag är ju rätt snäll och sånt. Jag viker ner mig. Jag handger mig, gör jag det. Jag är ju inte så himla. Ja, jag har inte som han min namn är Johansson, en sån här kraftfull höger heller, vet du. Men jag har lite öppna kanaler till vissa personer som sitter i beslutande ställning. Och vi har en hyfsad dialog ändå. Mm. Jag gör ju inte som någon skriver här, vi ska skicka henne åt helvete och sånt, Lena Hallengren. Det tycker jag inte, utan hon ska väl dessförinnan få ställa upp och betala för det hon har åstadkommit. Ja, stå till svars för vad hon har gjort. Stå till svars, ja. Ja. Den principen ska vi ha. För vi ska inte, och vi ska inte införa dödsstraff. Nej. Nu är det 50 personer till som har kommit in, så jag tänkte visa henne en gång till vad vi pratar om. Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Mm. Alltså, nu är det alltså 260 pers inne och kollar. Så att jag tror att det finns ett behov av att snacka om de här grejerna. Mm. Vad är det de håller på med, våra politiker? Alltså, och särskilt den där hönan. Alltså, det är så sjukt. Alltså, det är så nära Nazi-Tyskland vi kan komma. Mm. Och det här sista nu som vi var inne på, att man och överlåter grovjobbet åt folk, ställer folk mot folk, va? Mm. De som är mest då nedsmetade under kontroll utan den här rädslan de har pumpat i dem ska på oss och hugga på oss, va? Så det krävs ju lite mod och lite sånt där jäklar anamma ändå, va? Men det vill jag ju säga också, vi hade ju jättebra där kunskap förra programmet. Mm. Kunskapen är en källa till att bekämpa rädslan. Ja. Bemöta mörkret, gå emot det. I värsta fall så går det som för Jesus. De hängde upp han på korset och spikade fast han, men han fick leva hans tanke och livsverk, både bra och dåliga delar, lever ju kvar 2000 år efter hans död. Det var ju han som vann. Det var ju inte de som satte fast han på korset. Mm. Ja. Och det är väl samma du har där. Anne Frank vann. Det var inte bödlarna i Tyskland som vann.
De som gjorde hantverket. Däremot de som var bakom kulisserna övervintrade ett tag. Och där, jag kan väl säga också de som är lite historiskt intresserade. Nu ska vi se vad jag och namn. Walter. Vad heter han? Borde du kunna? EU-kommissionens första generaldirektör. Nej. Jag har varit så ointresserad av... Ja, det är ju sådana man lurar ett tag, va? Mm. Du känner magkänslan där, nu är du på rätt spår inne. Ja, ja, herregud. Gå in på Newsvoice. Nu är vi 278 stycken här. Ja. Ja, men vi är 278 stycken som sitter och kollar på dig och mig, Ingemar. Det är 278 som sitter och kollar på dig och mig här en söndagkväll. Ja, men det var väl en fin då vi fick ersätta. Men alltså, jag tycker det här är så viktigt när våra politiker går ut och jagar oss. Ja. Då är det fara i färde. Ja. Jag tycker det är så sinnessjukt det här. Det är så fruktansvärt sinnessjukt att våra politiker ska gå ut och leta upp de ovaccinerade. Vi har en befolkning där 80% är vaccinerade. Och då ska man hetsa mot dem som inte har tagit det här vaccet. Mm. Som är helt otestat. Det är ett experimentellt mRNA-vaccin som aldrig har testats på människor förut. Och då ska man gå ut och jaga oss och leta upp vad vi heter, vad vi bor, vad vi jobbar vi med. Alltså det är så stört så att jag känner bara att vi var tvungna att göra den här sändningen, för att det här är nog kanske det viktigaste vi gör. Mm. Jag tittar ute i kommentarsfältet där. Mm. Men jag ser ju lite grann där hur man skriver det. Dels de här våldsamt negativa. Kärnan i djupa staten finns tyvärr i Sverige. Punkt. Gör man ett sånt uttalande måste man lägga till något konstruktivt också. Annars är det, då är man fast i mörkret riktigt, va? Men hur ska vi göra något konstruktivt då? Du och jag, Ingmar, hur löser vi det här? Alltså... Ja, men har vi 250 följare? Jag har ju saknat en grej till exempel. Att vi skulle gjort små sådana här hårda klistermärken. Till exempel med din Davidsstjärna där. Där uppmanar jag folk redan för ett år sedan. Kolla hur den biter. De som står på Odenplan. Kanske står 10 stycken där. Alla hade den på sig. Och se hur åskådarna tittar på den, va. Vi väntar och väntar och väntar väldigt länge. Och här kan man beställa. Men, små klistermärken som man sätter upp på glasdörrar och sånt där som inte går att undvika. Det har vi faktiskt inte gjort. Så när man rör sig, det kunde ju vara sådana med små affischer. Står det fångad, död eller levande, så får man då ett bra belopp. Det kan ju vara Lena Hallengren fångad för att ställas inför domstol. Brott mot mänskligheten. Mm. Då hade ju folk börjat tänka på detta innan, va? Och då hade det varit så jädra lätt att höra när hon säger detta på tv som häromdagen då. Jaha, nu förstår jag. Varför det satt sådana klisterlappar? En del vet ju ingenting nu, egentligen nu, va? Vi har ju fattat, jag och du, de ute i kanten som kommenterar oss har fattat. Mm. Och sen har vi ju det som du säger också. Hur länge kan vi finnas kvar som kanaler? Jag har ju sett lite det där otrevliga nu att de kanske går och stänger ner hela internetsidor faktiskt. Och jag har snackat med Öystein Rönne, Bergmark och Swexity och de här. De kan ju inte längre prata i fria termer, utan de säger de här kanelbullen. Har ni tagit den här tredje kanelbullen och den här spolavätskan? De får ju prata i gåtor hela tiden. Ja. Mm. Jag har vägrat göra det min kanal, för jag känner att det får hålla tills det håller, och sedan så byter jag forum, för att jag kan liksom inte trycka ner mig själv och liksom börja prata. Det tror jag också, vi har en väldigt
outnyttjad potential, och det är ju att folk, de lite mer kommenterar istället för att göra handling. Mm. Är vi 200 uppe nu som sitter och tittar på oss, om var och en skickar privata mejl till den släktkretsen istället. För där har man både ovaxade och vaxade, och folk som står utanför de här leden. Vi pratar ju mest för redan trogna, de flesta håller ju med oss. Ge med er. Mm. Men vi måste nå dem utanför oss, va? Yeah. Och då har de inte bara en potential som är enorm, utan också möjligheten. Det kan ju inte jag. Jag sitter och gör en 50-100 mejlbrev om vi har gjort en bra sändning, va? Och skickar ut. Men det blir till sådana redan närstående och troende, va? Mm. Men om alla gör det i afton. Okej, om man tycker det är dåligt, då kan man ju skicka den till Lena Hallengren och be att hon skickar ut en liten polispatrull till oss. Så har hon fått in, fångat in två. Men det har kommit in en... Vi är snart uppe i 300 här nu, så jag tänkte... Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Jag älskar att köra den. Jag tycker hon är så sjuk i huvudet alltså, när hon sitter där. Var är de? Hur gamla är de? Var bor de? Alltså, det är så sjukt det här. Så att, Men vi är ju tillräckligt gamla, både jag och du, Linus. Och även om du inte har varit intresserad av historien, så har du fattat historien. Och, ja, men problemet är ju att... Då avslöjar ju Lena sig själva. Jo, men problemet med historien är att vi är så grundlurade. Vi är så grundlurade, så hur ska vi veta vad som är historien och vad de har hittat på för, som vi ska tro är historien? Jo, men du har några stora händelser. Du har maktens spel. För, tekniken för makten, det är ju att söndra, härska genom att söndra. Ja, och då... Machiavellis metoder, de har ju både Hitler och Stalin och company använt sig utav, va? Då skriver man om historien lite så att vi ska gå på den versionen som våra ledare vill att vi ska förstå. Fattar du vad jag tänker då? Nej, skriva om det. Men sen har vi de goda bitarna i historien också. Varje tyranni och sånt samhälle har ju fallit, va? Romarriket följer på sin egen orimlighet. Som var ett slavsamhälle. Det grekiska som vi glorifierar idag. Med dess blomstrande kultur och demokrati som är grekiska. Det följer, för det var ju bara för de som inte var slavar som fick sitta med där och bestämma. Mm. Och vi har haft stora det engelska imperiet som säckade ihop något så nära i alla fall. Amerikanska. Och det ser vi ju amerikanska samhället, Nya Zeeland, Australien, Kanada. Det är ju de som är hårdast pressas. Ja. Och det är synd, men där är ju också tydligt också, detta är ju en global grej, va? Det är ju inget som Lena Hallengren hittar på, utan hon har ju fått direktiv ifrån Davos. Därför är det ju samma direktiv som går ut till alla länder, det är bara att man sätter in dem i lite olika tidpunkt för att känna sig för hur långt kan man köra med österrikarna till exempel ner i botten. Men... Och innan de har ju kört ekonomiska räder mot Grekland. Gjorde man för att se hur långt ner i botten man kan trycka ett land och dess befolkning. Så man har provat och man testar lite grann mot Portugal, lite grann där också, den varan. Så det är ju för att de ska lära sig. De gör sådana här logistikövningar. Nu är vi 303 här. Så nu kör vi den igen. Det handlar ju om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Så nu är vi 300 här inne som sitter och kollar på oss två, Ingmar. Och alltså, när jag såg Peter Wahlbecks klipp idag när jag vaknade,
Då tänkte jag så här, nej, men det är ett skämt. Alltså det är någon som har klippt ihop hennes tal liksom, att det måste vara bara driv. Och så gick jag in och så var det Livia, tror jag, som gav mig originalfilen på Rapport. Och jag går in och ser där. Alltså, vad händer? De ska jaga oss ovaccinerade, fast alla andra har varit duktiga och vaccinerat sig till 80%. Så ska de jaga oss som är ovaccinerade. Då undrar man ju så här, hur bra funkar de här sprutorna? Mm. Vad tänker du? Jag sitter och tittar på en fråga där. För du, jag får ju inte dig till att fästa någonting. Jag ska bokstavera iatrogen. Ivar, Adam, Tore, Rudolf, Olof, iatro och så gen, Gustav, Erik, Niklas. Kan man googla på det ordet så hittar man mina uppsatser om det. Jag har gjort. Men vi gjorde ju ett skitbra program om det. Ja, jag tycker att det var kanonbra det programmet vi gjorde om iatrogen. För det handlar ju om de här som faller bakom stolarna varje år av kirurgi som är dålig, av läkemedel som är dålig, felbehandlingar liksom. Det är ingen som bryr sig om dem. Tänk om vi räknar ihop dem, då hade ju covid varit en liten fis bara jämfört med alla som dör av iatrogen sjukdom. Ja. Och det är det som är så tragiskt, tycker jag. Men det är ju den här frågan också, den är lite olika. Det var ju min förstfödda barnbarn frågade mig igår varför överhuvudtaget håller de på med vacciner. Och det är ju vad de är bra för, va? Ur deras synvinkel. Och snällaste svaret då är ju att man får läkemedelsindustrin med på det hela. Det är ju inte så svårt att räkna ut. De tjänar ju så mycket pengar på det, va? Men att Lena Hallengren håller på så här nu och vi ska upp till 100%. Det tror jag är faktiskt att med vaccinerna, med de tillägg som finns i dem, så utövar de en kontroll på oss. Ett, den är rent kontrollerade att vi blir med grafenoxiden chippade. Vi blir åtkomliga för 5G-strålning. Eller att vi tillsammans med de konton vi redan har, det kopplas ihop där. Jag håller med Glenn Dormer och Mats i Dan att man är livrädda från Mats sida att få en ekonomisk smäll. Och då är det jättebra att ha full kontroll på människorna så att det är de som får ta smällen och inte där uppe i toppen. Mm. Det kan vara en orsak. Yeah. Och sen har vi ju, som jag var inne på också, första budordet på Georgia Guidestone. Det finns, de är inte många, men det finns de som har oerhört mycket makt som skulle vilja hylla och iscensätta det mycket, mycket snabbt, va? Ja. Att en drastisk befolkningsreduktion på vår planet. Men hur tror du det kommer sig att till och med våra svenska politiker går med i den här covid-sekten, som jag skulle vilja kalla det, och ska jaga ovaccinerade? Alltså det, för mig är det så här, det är så otroligt så att det finns liksom inte riktigt. Nu är du ute på, nu får man gissa och sånt där också, men ja, men jag tycker vi ska göra det också. Jag har ju också en öppen kontakt där med, det är ju bara att ringa dem om man röstar på som stod överst på riksdagslistan i sin egen valkrets. Det har jag gjort några gånger. Ja, då säger ju vi är rädda. Vi är rädda. Men vi vet inte vem vi ska stå. Jo, men om vi ringer våra makthavare så får vi inga svar. Vi får ju bara tillrättalagda
Ja, du vet ju hur det funkar. Jo, du kan ringa din... du får telefonnumret om du ringer i riksdagen. Eller om du tittar där. Nu har de nog plockat bort det på nätet. Men du kan ringa riksdagsväxeln så får du telefonnumret där, och till och med mobilnumret. Och ringer dem. Du kan säga att jag röstar på vederbörande. Ha en pratstund med vederbörande. De är vanliga människor. Eller var det när de kom in där. Sen blir de färgade ut i det där huset och blir PK-politiskt korrekta där inne. Men du, ska vi ta en bra... Jag vill alltid leta upp de hoppfulla grejerna där. Vi har en liten politisk vilde som heter Amina Kakabave. Ja, okej. Okay. Och hon hade så jädra mycket att göra. Men bortemot januari, februari kan hon tänka sig komma med här. Och nu träffar jag henne i Stockholm för 3-4 veckor sedan. Och det ska jag dra, för jag har precis idag, när jag har lite lugn och ro, läst den här boken som heter, vi ska se vad den heter, Fallet Julian Assange. Och den är skriven av en som heter Nils Meltzer. Och han är FNs ombud som tar hand om alla, inte ansökningar, men alla anklagelser de får och vittnesmål om tortyr runt om i världen. Och han har skrivit en bok om Julian Assange. Och det var Amina Kakabave, eftersom hon är politisk vilde och nu är utesluten från Vänsterpartiet. Så tänker hon bjuda in Nils Meltzer igen till Stockholm, till riksdagen, så alla får komma dit och lyssna. Och den boken är, den är minutiöst bra, för han går ner nästan i varenda detalj där. Och det visar på hur makten, och det är makten då i 4 länder, Ecuador, i Sverige, i USA och i England, beter sig som svin för att trasa sönder en journalist som har visat på när man gör övergrepp från maktens sida. När amerikanska drönare och soldater skjuter ner civila människor i parti och minut överallt i världen. Och Julian Assange är ju den då som bara har förmedlat det som och förmedlat det till en världspublik. De här övergreppen har gjort. Och sen ger de sig på Julian Assange. Den boken är bra och den var hoppfull. För det mötet i Stockholm var också 100 pers på det. Riktigt andades lite kampstämning. Nu viftar du gott. Ja, jag tänker, nu är det 30 pers till som är inne här, så att jag vill köra det här klippet hela tiden så att folk fattar. Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Jag vill bara visa alltså vad våra politiker håller på med, för att det har blivit ett jätteintresse. Vi är 330 pers här inne nu. Och jag tycker att vi ska fortsätta snacka om de här grejerna, för att det är ett Sverige som inte känner igen. Det är ett Sverige som inte har funnits förut. Och då kanske man förstår att allting handlar om en plan. Allting det här handlar om en plan. Att vart ska vi hamna i slutändan? Det är ju The Great Reset med Klaus Schwab och Bill Gates och de här gubbarna. Och jag tror folk är ganska intresserade, för att jag har aldrig haft så mycket tittare som inne nu. Det här är rekord, alltså ganska så stort rekord också. Vad säger du? Nej, men det är väl jättehärligt med den publiken och nyvaknandet och galna och bra frågor och applåder och det ena med det andra, va? Och det är ingen riktigt sån där elacking som vi brukar se, va? Nej. Nej, de är inte med oss ikväll. Nej, men det är ju vara en person som håller på och tjatar. Vi har ju två stora event kommande år. 22 januari, manifestationen i Norrmalmstorg i Stockholm. Med Max och kanske lite Filip i bakgrunden där. Och sådär. Hur viktigt är det? Men sen den andra eventet, jag tror det är, det kan väl inte vara 11 september, en sån datum.
Det är när vi ska rösta på en ny riksdag och ersätta dem. Det är ju jätteviktigt att det mobiliseras ett riktigt alternativ till de som sitter där idag. Och det är knapptryckarna, anser jag. Men nu gäller det faktiskt, och det är en uppmaning lite grann till vår kära vän Ulf Bergstrand. Nu får han ut och slå på stora trumman att nu är partiet bildat och visa upp lite vad det innehåller. Och jag anser att det måste vara bara mycket, mycket mer än bara den här motionen man lägger, att allting ska ske med folkomröstningar. Det är en bas för det hela, men det är också de människor som kommer in i riksdagen som är oerhört viktiga. För de ska inte bara sitta där och trycka på en knapp, utan de ska upp och föra folkets talan i talarstol, i motion, andra motioner. Och de ska föra ut det också i interpellationer och de verktyg som finns där inne. Men jag håller inte med dig där faktiskt. Där måste jag säga emot dig. Att, ja, gör det. Alltså, knapptryckarna är till för att föra tillbaka makten till folket. Vi ska inte ha massa snubbar som har åsikter om saker och ting inne i regeringen, utan allt handlar om att få tillbaka makten till folket. Ja, men hur gör du det? Ja, men det är ju det första man gör, en sån motion. Mm. Men de kommer ju inte ha 51%, så en sån motion kommer de ju ligga på i 4 år innan de besvarar den. Men... Vad gör du då? Du kanske får in 35-40 stycken. Bergstrand tycker jag är lite feg. 4% räknar han med. Jag räknar med det dubbla. Men det är bra. Får vi in 4% och jag tror det är 14 ledamöter. Mm. Vad ska de göra i 4 års tid? Men... Alltså, vi måste ju förstå... Sitter där med någon sån där och räkna knappar, eller vad ska de göra? Vi kan se det så här. Vi har ett trasigt system. Ja. Ska vi använda det trasiga systemet, alltså vidareutveckla det trasiga systemet, eller ska vi riva systemet? Det är ju det själva grundpoängen är, att vi ska ge tillbaka makten till folket. Vi ska inte sitta där inne och diskutera med idioterna som sitter där. Alltså, de är ju helt väck i huvudet, de som sitter där inne och trycker på knappar och får skithöga löner. Vi ska ha bort dem. De ska bort. Vi ska ha ett nytt system. Alltså, det är folket som ska bestämma. Det ska inte sitta en massa jävla experter som ska tycka och tänka överallt. Nu, Linus, nu har du läst för lite historia. Du kan göra som du säger, du ska ha bort alltihopa. Men vem styr då? Du ska ju veta att riksdagen är ju bara, all offentlig makt utgår från riksdagen. Sen finns det en annan ekonomisk makt i detta landet som inte riksdagen har så mycket att säga till om. Och den styrs utifrån banker och stora fondbolag och så vidare. Där sitter de med. Bankerna styr oerhört mycket i vårt land. Men vi ska ju riva systemet. Och raserar du riksdagen och skiter i den, då får du ju ta bankerna också först, nästan först. Då får de ännu mer makt att göra vad de vill. Men vi ska ju riva hela systemet. Ja, så gjorde ju nazisterna. De anställde ju någon då, klädde ut till kommunist och gav man en paket tändstickor och elda upp riksdagshus i Berlin 33 eller 36 när det var. Och sen utropade de det, vi behöver ingen riksdag längre. Då rev de det. Men gamla tycker du att vi behöver det gamla befintliga systemet? Ja, men tycker du att vi är beroende av det? Vi hade en riksdag i Sverige fram till 1921. I den kom bara män in och kunde prata. Och det var sån här också, där de fick ju inte ligga efter och ligga hos kronofogden. Och de måste ha betalt sin skatt och såna här grejer. Så det var, många fick ju inte komma in, även om de var bara män. Men så börjar kvinnorna hojta att vi ska ha en allmän och lika rösträtt. Mm. Och där stod de på gator och de demonstrerade och de ropade hitan och ditan. Och fick kämpa och fick utstå mycket för det. Men till slut då, 1921, gav makten med sig. De fick komma in. Och då blev det också en annan kategori frågor in i riksdagen. Här är inte jag så jätteinsatt, men jag vet ju det. Som gammal frimärkssamlare 1914 och 1917 och de här åren, eller 1914 och 12 och 13, det var ju mycket om att man skulle rusta, man tänkte på krig hela tiden.
För första världskriget var ju på gång och sådana här saker i Europa. Och det var mycket hårda frågor. Det var mansfrågor. Men när kvinnorna väl kom in, då blir det snack om att se till att få till pensionssystem, en bättre skola att ta hand om både tjejer och grabbar i skolan på ett annat sätt. Det var dåtidens knapptryckare. Ja, du hade den kvinnliga delen kom in och de frågorna fick också större och större utrymme i riksdagen. Sen att det ballade ur och gick åt pepparn någon gång 1900, ja, vi kan säga Palmemordet var en sån svängning i svensk politik. När det ballade ur. När det bara ballade ur, ja. Mm. Och inflytandet blir mindre. Och sen ska du veta också vår riksdag idag, vad har de också gjort? Det är ju också en fråga som man borde, men det måste göra med folkomröstning. Idag så tas kanske bara 30% utav de beslut och lagstiftningar i riksdagen utav de 100% som man har tagit innan. De andra 70 tas i Bryssel. Vi är 350 nu, så nu kör jag ner. Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Mm. Jag kommer fortsätta köra den om vi växer hela tiden. Alltså, vi har gått från 150 till 350 nu. Så att ska vi hålla oss till temat? Vi har blivit en diktatur. Håller du med mig om det? Vi har blivit en total diktatur. Det är väl... Du, jag ser det så här lite grann. Konstigt nog, alltså jag och du är lite annorlunda, Linus. Ja, jag vi ser är mycket annorlunda. Ja, jag ser det som har hänt nu i covid-krisen. Det var faktiskt tvunget för... Vi har pratat lite historia. 1921 infördes kvinnlig rösträtt i vårt land. 1911, 10 år tidigare, så proklamerade Rockefeller mycket lyckosamt att göra människans kropp till hans marknad. Och för att han ska kunna sälja patenterade piller till kroppen, till människorna, då måste de ju vara lite sjuka innan. Mm. Och blev de väl sjuka och kroniker, så fick ju de här pillerna han sålde till dem, de fick ju inte göra att de blev friska. Men de kunde ju dämpa symptomen i ett par tre veckor och flytta dem. Så de var tvungna att köpa nya piller om någon därefter, va. Så han kartlade och gjorde om hela hälsobegreppet till sin, eller sjukdomsbegreppet skulle vara hans marknad. Sjuka människor ska vara hans marknad. Och de ska bara få använda hans patenterade medel, det vill säga läkemedel. Och det ska vara sånt som är patenterbart, det vill säga man kan göra artificiellt inom kemin och gärna använda olja som basprodukt. Och detta systemet, och det var ju det som jag pratade i början här om Susanne Johansson. Jag ska ta lite om hennes uppfinning. Hon använde sig av Iradias laserapparat. Som var rätt bra. Och den har hon jobbat med som hudterapeut och terapeut i många år. Men sen kom hon på det, skicklig som hon var. Att gjorde hon om proben. Det vill säga det stycke som är, om vi säger, det är så jäkla svårt här. Här om vi har lasern så här som min hand. Så här framme så gjorde hon om den och utförde den på ett eget sätt. Och tog patent på den. För då kunde hon mycket bättre komma åt i alla skrymslen ut med huden. Och hon strök den på någon så här över och också i vilken ordning hon strök på kroppen och utnyttja kunskapen om lymfsystemet till exempel. Så hon fick patent på detta och då fick hennes resultat blev ännu mycket bättre än de var tidigare. Men detta stred ju mot Rockefellers doktrin. Hon kunde ta patent på sin apparatur förvisso, men det skulle ju störa Rockefellers piller apparat. Och därför så gillrar man en ekonomisk fälla utifrån Norge för Susanne Johansson. Och den var så listigt lagt så det hade 99% av oss hade hamnat i den fällan. Och hon gjorde det också. De hade samlat in pengar för henne för att de skulle kunna göra ett försök med, tror jag, bröstcancerpatienter då. En välformulerad grupp.
Och den skulle göras ihop i samarbete med Karolinska. Och för att göra detta så behövde hon apparatur. Hon behövde anställa några som hjälpte henne. Och sen skulle hon ha en stor patientgrupp. Och för att de inte skulle behöva åka för långt och sådana saker så skulle hon ha också en lokal att ha dem i. Och eftersom det var lite försenat på apparaturen så hon fick ut den här donationen på 2-3 miljoner. Så skaffade hon en villa, inte en villa men en sommarstuga ungefär, vinterbonad. Det var det första hon gjorde. Hon frågade sin revisor, kan jag använda det utav donationen? Ja, det tyckte revisorn, det ska inte vara något fel på det. För du skulle använda till det ändamålet, att göra den här studien. Och när hon väl hade gjort det så dröjde det inte många veckor innan man polisanmälde henne på Norge och, som hade skrapat ihop till den här donationen. Att hon hade missbrukat pengarna. Mm. Och beloppet var också så stort så det blev grov förskingring, tror jag det heter då. Och då, det kunde ge då 2 års fängelse. Hade det varit mindre belopp under de här summorna så hade det gett bara 6 månaders fängelse. Så det var så utstuderat. Och i den här norska gruppen hade infiltrerats utav folk som tidigare hade jobbat med sådana här patentmål och som hade, ja, de var mer ute efter pengarna och skydda den stora läkemedelsindustrin än att gynna folks hälsa. Detta om Susanne Johansson. Han var grym du är, Ingmar. Va? Jag tycker du är så bra. Du kan så mycket grejer. Alltså. Det är så kul att jobba med dig. Jag älskar dig. Mm. Och är det någon, tycker jag, journalist här. Men då får de gå genom mig. Jag har varit på 2-3 i Sverige att de ska fullfölja jobbet gentemot Susanne Johansson. Och lyfta fram henne. Det är dynamit i hennes berättelse. Och jag hoppas du lägger upp den där nere nu. Du har fått den utav mig. Man kan se en snutt med henne. Skriv bara vad jag ska lägga upp så fäster vi det i kommentarerna. Ja, så ser folk det. Nu är vi 366. Mm. Vi står uppe i 400. Vad har vi en för varje dag under nya året? Ska vi dela ut varsin uppgift? Ja, det är bra. Ska vi köra diktatorer? Det är om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de? Alltså, vi lever i en sån fruktansvärt förstörd värld alltså. Ja, det är så sjukt. Vi ska alltså leta upp de ovaccinerade. Var bor de? Var är de? Vad heter de? Vad jobbar de med? Det är så sjukt. Ja, det tycker jag alla stockholmare kan väl gå dit på Hotell Sheraton. Vet de vad det är mitt för centralstationen. Så när det är 150 meter bort över. Där är socialdepartementet. Så kan ni ta med en liten dator som står ju med och kör upp detta, reprisen på detta utanför. Speciellt när hon går ut och in genom dörren här, Lena. Ja. Ja, här är 2 som vill anmäla sig, ovaxade. Nu är vi 380 pers här. Ja. Mm. Tänk vad kul att 380 människor sitter och kollar på dig och mig nu, Ingmar. Ja, men det... Vi måste ju vara så här sjukligt smarta, du och jag. Eller? Ja, det är väl inte det. Nej, jag ska bara. Och vad händer nu om jag... Kolla nu, är jag kvar i bild nu? Ja. Ja, bra. Du ska få en länk till mig här, vet du. Jag vet inte, känner vi oss färdiga med kvällens sändning, eller? Nej, jag är på gång här nu. Du har någonting på, något ja. På gång nu? Mm. Nej. Vi håller på över en timme. Men ja. Det strömmar folk in här. Ja, ja, i och med att jag gör det. Vet du. De ringer till varandra och går in och tittar nu, säger de. Men vad ska vi... Ja, vad ska vi säga mer då? Du ska få han Walters efternamn där.
Ja, det är ju... Ja, men det är ju en sån där... Jag tycker den är helt fantastisk. Du, vi skickar ut den till publiken där. EUs första kommissionär, han heter Walter i förnamn. Vad hittar han i efternamn? De lägger in det kommentarsfältet där. Det är min ålder som... Och jag kan säga det, den här Walter, jag kan mycket om han, men utom efternamnet just nu. Det kan jag också, men... det var så härligt, eller härligt med han. Han var den yngste som blev professor i juridik. Han kom från Rostock i norra Tyskland. Jag tror han var född någon gång 1901 eller något sånt där, va? Och sen blev han skickad då första gången ner till Rom 1938 skulle jag tippa. Och då skulle han tillsammans, han var utskickad ut till Hitler som Hitlers bästa advokat. Och sen möta Mussolinis advokater och där skulle de skriva förordningen eller konstitutionen för det tusenåriga riket. Och då kom han därifrån med färdiga papper. Men det höll ju inte så värst längre, 6 år. Och sen då, nästa gång han var i Rom, då var han där 1954-55. Och då skrev han konstitutionen för kol- och stålunionen. Den här förordningen som skulle gälla de här 6-7 länderna. Italien, Tyskland, jag tror Belgien var med där. Frankrike och några till. Och då skrev han på det traktatet. Och som konstitutionen. Och det är en del som säger det, vad inte jag vet. Att han använde precis samma konstitution som han gjort 1938 i Rom. Det vill säga bara karbonpapper och lagt på. Och det här som var kol- och stålunionen 1954-55 blev senare då blev ju Europeiska unionen. Och som då lite bonus på alltihopa så blev han den första ledaren för EU. Och nu ska vi se. Det är ingen som har kommit på det. Nu har de fått så många ledtrådar. Vi är nere på 2 poäng nästan. Men Walter, var det fel Walter blanda? Har det kommit någon där då? Jag har inte sagt efternamnet. Det bara inte kom. Ramlade inte ner. Det kom ju imorgon. Walter Wallstein eller någonting. Ja, där är den. Ja, felstavat. Walter Hallstein. Där är den. SVS. Ja. Och då ska du få den. Walter där har faktiskt jag gjort en artikel. Där kan de... där då. Ja, Walter Hallstein. Vi ska slå in det där. Och så ska de vara på News Voice. Så ska de hitta en jättebra artikel på han där. Ja. Ja. Och den börjar med mitt namn, den artikeln. Om alla visste att om EU skulle unionen falla isär på nolltid. Nu skickar jag en länk till dig Linus där. Eller jag kanske kan kopiera. Och sen gör jag så. Och sen går jag in i private chat. Där kom den. Sänder hets mot ovaccinerade. Mm. Nu har jag lagt in den länken. Den tycker jag är värdefull att läsa. Och den kan man ju fråga de här grabbarna där i riksdagen till exempel. Som håller på med SD och deras rötter i någonting nazistiskt. Men de sitter ju fortfarande i knät på Walter Hallsteins skapelse. Som är en sån här överlevande nazist då, som ställde till det väldigt mycket under... högtidsdagarna för Hitler och hans bröder. Men sen fick vila sig i några år och sen komma göra comeback. Gott, Linus. Om vi hade tänkt så här då, att alla åkte fast som skulle åka fast i Nürnberg Nürnberg tribunalen. Tänk då om de som satt högst upp
hade åkt fast, då hade vi inte haft någon corona idag. Då hade de ju suttit inne och skakat galler. Och Linus Norman varit president av Bohuslän. Ja. Och samlat ihop alla och kramat. Då hade folket valt de främsta, de med störst hjärtan till sina provinshövdingar. Men är vi färdiga eller? För jag måste upp och jobba om några timmar. Ja, jag tycker så. Jag tycker och en uppmaning är ju de som bor i Stockholm där kan ju ta med sig det här programmet och knacka på hos Lena Hallstein, eller vad heter hon? Ja. Vi var uppe i 375. Ja. Som mest var vi uppe i 375 tittare, så att vi har gjort ett bra jobb. Mm. Gott. Ska vi... Vi tackar för idag. En sån extra sändning som jag bara kände. Vi avslutar väl med vad heter hon? Lena Hitler Hallengrens egna Hallenstein. Lena Hallenstein då. Ja, det är så sjukt. Jag tycker det är så bisarrt hur man kan. Det handlar om att göra hemläxan och försöka både kartlägga vilka är inte vaccinerade, var bor de, vad gör de, hur gamla är de.